God morgon. Alltså jag är så jäkla hungrig. Men nu väntar jag på Batman och Jocke. För jag ska skjutsa Jocke till tandläkaren. Han bet typ i en gaffel för några veckor sedan. Så att han fick typ problem med tanden. Så han ska åka dit och kolla den lite. Och jag vet att ni... Nu sitter han här i mitt knä. Och jag vet att man inte ska ha hundar i knät så. Eller hundar lösa i bilen. Men de har ju en stor hundbur ni vet som är i bagaget. Och... sitter de båda två där i så ryker de ihop. Nu på senaste tiden så har Batman blivit jättearg på Affe när han sitter i samma bur som honom. Så att vi vågar liksom inte ha Affe där. Men jag tänkte att jag skulle fixa hundburar, små, mindre hundburar helt enkelt. Så att de kan få en varsin så att det inte tar så mycket plats. Tänkte jag att jag skulle fixa idag för det har inte jag hunnit. Och sen ibland när vi åker till exempel långa sträckor så som när vi åkte till Sundsvall hade vi ju Batman där bak i knät. Och det var för att det var helt fullt i bagaget helt enkelt. Ja, men den här lilla sträckan får de åka nu i alla fall så här. Och Batman får det bak. Och sen får jag se till att hitta några hundburar som passar helt enkelt. Jag vill ju ha så här hundburar som man kan veckla ihop, vet ni. Som man liksom, som inte står hela tiden. Utan man, behöver man plats och utrymme helt enkelt ska man bara blupp, fälla ihop dem. Det finns såna i alla fall. Vi har ju såna nu i alla fall. Men, får se hur lång tid det tar för Jocke för att jag är så jävla hungrig. Alltså jag är riktigt, riktigt hungrig. Och han brukar ta sån tid på sig hos tandläkaren också. Ser ni att jag har fått så här typ massa prickar här? Alltså jag har fått som utslag. Jag har faktiskt ingen aning om vad det är. Nu ska jag in till tandläkaren. Är du nervös? Ja, det är alltid. Du ser på oss med outgrundliga. Ja, men gå bra. Hejdå. Du lyssnar ju bara på snusgrejer. Han är så sexig. Han är så snygg. Jag vill bara äta honom. Jag vill vara med pappa, säg. Kortet. Jag glömde kortet. Som vanligt, alltid något. Kortet. Ha det bra. Alltid något. Så kommer de väl tillbaka. Jag glömde det där, jag glömde det där, jag glömde det där. Jag känner typ att det är onödigt att ens åka någonstans nu. För jag vet inte hur lång tid det här tar. Och jag måste ju ändå hämta Jocke sen. Så jag känner att jag åker verkligen inte hem och går innanför dörren. Och så ringer han och säger att jag ska hämta honom. Men jag tänkte tipsa om en sak som faktiskt kan få tiden att gå lite snabbare. Åh jävlar. Ja i alla fall. Tiden går lite snabbare. Och det är ett samarbete med Nextory. Och Nextory är faktiskt en app som jag har använt tidigare. Innan de ens frågade om ett samarbete. För jag fick nämligen det som alltså tipsat från Johanna. För att jag är ju en sån som lyssnar på... poddar och sånt där. Men när jag åker långt eller ska vänta länge så tycker jag att poddar är för korta. De är oftast runt en timme max alltså. Och ibland en halvtimme. Och jag tycker att det är väldigt kort. Och igår rensade jag min garderob. Jag ville egentligen inte ens göra det. Jag orkade egentligen inte ens göra det. Men jag satte på en ljudbok. Och alltså det gick så mycket snabbare. Man bara lyssnar, man bara... är. Så att du kan liksom göra vad som helst. Jag brukar ha på ljudböcker när jag städar. Jag brukar ha det när jag åker långt i bilen. Som till Sundsvall tar det väldigt många timmar att åka. Och då sätter man bara på en ljudbok. Men Nextory är helt enkelt en app där du kan lyssna på böcker, noveller eller läsa böcker. Jag gillar inte att läsa böcker. Jag gillar verkligen inte att läsa böcker. Men däremot så gillar jag väldigt mycket att lyssna på ljudböcker. Och... alltså det har jag nog fått från min mamma för hon gillar det. Men jag gillade inte det innan. Men nu älskar jag. Så det här är verkligen ett sånt tillfälle där jag bara sätter på en ljudbok. Och bara sitter och scrollar igenom Instagram typ. Alltså tiden går så mycket fortare när man hör på någonting liksom. Och musik jag klarar. Alltså nej, jag gillar mer ljudböcker. Och vi har även en rabattkod som är Jocke Jonna till er. Och om du går in i länken då så kan du. Så klickar du bara in på länken i beskrivningen. Och sen så får du rabattkoden som redan är ifylld. Och sen så registrerar du dig. Och det är jättesuper enkelt att registrera sig. Och då kan du läsa de här böckerna som jag tipsade om i 30 dagar helt gratis. Eller lyssna på varför inte. Och då är det så här att du måste registrera ditt bankkontonummer. Eller vad man säger, ditt kontokort. Men det kommer inte dras några pengar alls. Utan det är enbart för att du ska kunna fortsätta sen om du vill. Efter de här 30 dagarna har gått ut. Så att det kommer absolut inte dras några pengar. Utan det är liksom bara... alltså så att det blir enklare helt enkelt. Ifall du skulle vilja fortsätta sen. Och de böckerna jag vill tipsa om. Det är för det första Therese bok. Den går att både läsa och lyssna på i appen. Och
jag sträckt läste den. Jag läste den faktiskt, jag lyssnade inte utan jag läste den. Och det är typ den första boken på alltså år verkligen som jag har läst. Jag har absolut inte alls läst många böcker tyvärr i mina år. Men den vill jag verkligen tipsa om för er. Och jag vet att ni älskar Therese. Så att den kan ni absolut gå in och lyssna på eller läsa. Och sen har jag en här som är... Alltså, den är så jävla... Man blir så jävla tagen. Den heter En vacker dag lämnar jag honom. Och den är baserad på en sann historia. Det handlar om en kvinna som blev ihop med en man. Hon trodde att han var superbra och allt sånt där. Men hon blev misshandlad. Hon blev våldtagen. Hon levde ihop med den här mannen och blev psykiskt misshandlad, fysiskt misshandlad. Hon blev alltså kränkt. Hon fick inte liksom ha sex på sina villkor. Hon fick inte sova på sina villkor. Alltså hon ägde inte sin kropp helt enkelt. Och man blev väldigt, väldigt, väldigt tagen av den boken. Jag minns ni när vi åkte upp på spökjakt nästan vid norska gränsen. Då lyssnade vi i tjejbilen på den här. Och alltså den var så hemsk, men så lärorik och så jävla bra rent ut sagt. Alltså jag älskar den boken. Så den vill jag verkligen, verkligen, verkligen tipsa om. Och alltså wow, den är så jäkla bra. Och sen lyssnar jag just nu på den här 15 nyanser av honom. Det är så här en serie typ. Eller det finns liksom flera, inte en serie men det finns olika liksom 1, 2, 3 böcker tror jag. 4 kanske. Och jag är ju på första boken för jag vill läsa igenom alla. Och det är ju fortfarande den som har sett... Alltså den som finns på bio. Nu finns det 2 på bio tror jag. Och jag är på 1 då. Och den har jag faktiskt sett. Så att nu håller jag på att lyssna på den för att den ska tydligen vara ännu sexigare än filmen. Och ännu bättre än filmen. Alla böcker är ju tydligen bättre än vad själva filmerna är. Jag tycker i alla fall att ni... Har ni tid över så ska ni gå in på appen Nextory och ladda ner den. Lyssna. Glädje er. Absolut använda vår rabattkod Jocke Jonna som finns i beskrivningen. Och bara njuta och tipsa gärna om ni redan har det här eller om ni skaffar det här. Tipsa gärna mig om böcker för att jag vill verkligen jättegärna. Men jag vill inte läsa utan jag vill verkligen lyssna. Så tipsa mig om en ljudbok. Nu måste jag bort. Jag är tvungen att samla tankarna. Yay! Yay! Mat! Får du äta med tanden då? Men jag har inte gjort det, jag var ju på vanlig undersökning. Jaha. Jag målade upp det som att du typ skulle, jag vet inte. Nej, jag hade 2 hål. 2 hål. Och de var du stolt över? De är jag jävligt stolt över, för de har jag jobbat hårt med. Okej. Okay. Det är de få gånger jag inte har druckit. Men alltså, jag berättade vet att du... Vet du vad hon sa? Nej. Cola Zero är det bästa på jorden. Nej, det känns inte som att hon hade sagt det. Vatten som var bra i alla fall. Vatten var bra, okej. Vatten och florskölj. Okay, och tandkräm gillar hon. Ja, men tandkräm gillar ju du. Den sväljer ju du typ. Ja, men den är ganska god. Ja. Batman alltid redo. Är du hungrig? Vad av det här har du beställt då? Vilket är ditt? I den här familjen behöver man aldrig känna sig ensam när man äter. För du finns ju alltid med. Nej, vi ska inte upp på bordet. Där får inte hundar vara, där vet ju du. Där på bordet, det äter vi, så går du upp på bordet. Ja, då... Då får vi äta det. Yes, då är det på tallriken. Sådär. Han är ju fan precis vart ute. Sådär, nej. Maten smiter. Maten kommer, gubben. Du får inte vara på bordet, kom. Jag hatar ju champinjoner och lök och sånt. Men av någon anledning så har jag bara lyckats få det i min... Ja, men det var väl vad du beställde typ, känns det som. Ja, men jag fick ju, alltså när jag gick in där och skulle beställa, din hade jag ändå färdig. Och då sa jag ju din först, och då bara, ja. Och då blev det ju typ, då kände jag... Jaha, du hade inte bestämt vad du skulle ha. Nej, alltså hon var jäkligt attackerande, en lite attackerande trev. Attackerande? Nej, men hon frågade... Lugna ner dig. Hon frågade vad du skulle ha antagligen, ja, för att du precis. Stod och beställde maten liksom. Precis. Nej, men det gick så fort, jag hann inte ens kolla, och då blev det att... Då tog jag bara en desto cashew-nötter på. Vad heter det? Cashew-nötter. Vad heter det? Cashew-nötter eller? Cashew-nötter. Amerikansk baby. Kan du skicka vattnet? Tack. Jocke sa att vatten var nyttigt och att han skulle dricka vatten, men det sprack redan efter 10 minuter. Jaha, är det inte vatten? Nej, det är Cola Zero, baby. Jaha, oj. Alltså shit, jag mår inte alls bra idag. Jag vet inte vad det är, om det är att jag till exempel
vaknade så sjukt många gånger i natt för att Affe bara, alltså han är inne i en ålder nu där han är så jobbig. Han vaknar på nätterna, han kan ligga och alltså verkligen sova som jag vet inte vad. Och sen vaknar han och ställer sig och morrar som att det vore ett spöke i vårat sovrum mot hallen. Alltså dörröppningen mot hallen liksom. Han bara sitter typ. Och sen går han upp och så går han ut till vardagsrummet och där börjar han skälla och yla och låta som Chewbacca och verkligen så här, alltså det går inte att ropa på honom för han lyssnar inte. Det går inte att säga till honom för han lyssnar inte. Ingenting funkar. Och till slut får jag gå upp och så får jag liksom dra igen gardinerna överallt. Och så får jag lägga mig i soffan och då funkar det en liten stund. Men sen börjar det igen och hit och dit. Så att jag är så jävla trött idag. Men nu ska jag åka till Mio för att vi ska fixa ordning lite i hallen. Som vi sa även när vi flyttade in här i lägenheten att vi skulle göra. Men det blev aldrig av. Så jag tänkte kolla lite saker där nu. Och sen ska jag helt enkelt se om jag kan shoppa lite andra saker. Och så ska jag kolla hundburrar också. Men vi drar iväg och kollar vad vi hittar helt enkelt. Alltså, jag står precis utanför Mio nu. Men det är jättespännande i ljudboken. Och jag har inte med mig några hörlurar så jag kan inte lyssna. Nu är jag tillbaka och det var inte riktigt så jag hade tänkt. Jag gick in med att jag skulle köpa en så här liksom en planka med hängare på. Och ha i hallen. Men det blev inte så, utan det blev den här istället. Och jag tror faktiskt att den här blir bättre. Jag hoppas på det, jag hoppas att den får plats, jag hoppas att den blir snyggt. Och jag gillar när det ändras i sista sekunden, man hittar någonting som kanske till och med är bättre än vad man har förväntat sig. Men jag och hon i butiken då kom fram till att den här kan nog passa. Så jag hoppas det, men Jocke kommer nog inte gilla den här. Men vi får hoppas på det i alla fall, vi får sälja in det på ett snyggt sätt och sådana i alla fall. Så står det lite... i bagaget också, jag tänkte säga. I baksätet i alla fall. Några glasskålar som jag köpte som jag tror kommer bli superfina att ha efterrätt i. Typ om man har lite middagsbjudning eller vad fan det heter. Nu när man är vuxen. Men nu ska jag faktiskt bara rakt över vägen där. Jag vet inte hur mycket ni ser, men jag tror inte ni ser ett jävla piss om jag ska vara ärlig. För där ligger Blomsterlandet. Och jag har aldrig varit där, men jag har ju pratat väldigt mycket om det. Och jag älskar blommor. Jag kan inte ta hand om blommor, men jag älskar blommor. Jag tycker det är jättefint. Så jag tänkte att jag ska dit och se om jag hittar någonting lite vårigt och lite snyggt att ha där. Eller, ja, ha någonstans i lägenheten. Förra våren hade jag ett litet växthus på balkongen när vi bodde i andra lägenheten. Och sen blåste det ner och spred ut. Precis när jag hade fått upp en liten så här liten växt. Så... ramlade ner och förstördes. Så nu ska jag satsa på nytt. Jag har köpt lite saker i korgen här, ni ser inte. Men tomater, rädisor, smultron, jordgubbar, dill. Nej, inte dill, jag skojar. Gräslök. Så jag ska faktiskt försöka och testa mig på det här igen. Och sen har jag faktiskt köpt solrosfrön. För jag tänkte att jag och Jocke sår en varsin solros. Och sen ser vi vilken som växer längst. Jag tycker det kan bli skitkul. Det kommer inte växa under en dag alltså. Men vi får se. Vi får tålamod. Jag kan inte ens prata. Jag letar efter lite gödsel här nu. Som jag ska hitta tänkte jag. Till mina små grönsaker. Innan jag drar till djuraffären så tänkte jag faktiskt gå in på Jysk. Och kolla lite där. För att alltså, vi behöver nya kuddar. Och lite sådär. Jag har inte snackat ihop med Jocke. Men han kommer väl bli galen om jag kommer där med nya kuddar. Men... han får ta det. Jag vet inte om jag kommer köpa nya kuddar än. Utan vi får se helt enkelt. Vi går in med instinkten att vi ska kolla. Och efter vi har kollat kanske vi köper. Om vi hittar någonting bra. Jag är väldigt kräsen med kuddar måste jag säga. Alltså märks det att jag typ har en dålig dag och är shopaholic när jag har dåliga dagar eller? Det har varit lite mer än vad jag hade tänkt mig faktiskt. Men nu ska jag gå in och jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här. För att... jag vill inte att ni ska se när allting är klart, utan jag vill att ni ser det i någon annan vlogg. Så jag tänker piffa upp lite och hit och dit och så får ni helt enkelt se någon annan dag. Men tack så mycket för att ni ville följa med idag och så hörs vi i nästa video. Bye bye!